smäller direkt i närkamp och nu är det nya situationer vid avbytarbåset när de ska till respektive sida. Vi står och ler Sanni samtidigt som Zaborski kommer i chansen för Brynäs. Och då gör Thomas Zaborski 1-0! Segerskytten senast! Backen, Jonathan Pudas var det. Mera från hemmalaget. Zaborski, och han kan skjuta, vet vi! Söderström. Svårt för Brynäs att komma loss. Den här gången går det däremot Granström på Jakob Blomqvist. Och då är det reducerat. Det är 24,5 sekund kvar. Blomqvist